Det är Edvard Smith från hiphopgrubben. Jag rappar hiphopgrubben ODZ. Vi är just gatuslang. Jag ska rita lite bars. Är du med? Är du redo för vad som kommer skall? Jag är fett redo. Jag bara börjar, eller? Ja, det är bara att köra igång. Så vi kan vända bars-skylten så att den är på rätt håll. Det är bra för oss. Allt är lite upp och ner. Ser en babe, vilken maffig hick. Är hon på riktigt eller är ni Star Trek? Tänk dig i mitt sinne, henne måste jag ha. Hon slutar smaka som choklad. Alltså, ja, jag gillar ju Star Trek. Ja, men kanske en stark tvåa då, skulle jag sätta. Pusha mot en trea. Ja, den är alltså nosar på trean, men ja, nej, men en stark tvåa ändå. Var placerar du in det här i historien någonstans då? Ser en babe, vilken maffig hick. Är hon på riktigt en Star Trek? Tänk dig i mitt sinne, henne måste jag ha. Hon slutar smaka som choklad. Det har jag också tänkt många gånger. Så jag kan relatera. Vet du, jag hoppar upp i 2,5 alltså. Jag gör det. 2,5. Vem det är, alltså vem det är, fan vad svårt. Har du solat och badat i pina colada någon gång? Är det Markoolio? Det är Markoolio. Alltså, min bror, shit. Det här är bra alltså. 3,5 eller? Du har haft starkare dagar, jag lovar. Men ändå, 2,5. Fet punchline. Hon ser ut och smakar som choklad, 100%. Nej, men du har hängt den med Markoolio, eller hur? Ja, vi är vänner. Vi är bra vänner. Är han bra på festa? Ja, han tycker om att han är finne. Du vet hur finne är. han älskar att festa, precis som oss. Tjo till Marko, vår bror. När ska du komma till vår podd, bror? Kom igen. Okej, nästa då. Kalla oss stadens profeter, rapplyriker, gatupoeter. Där vi sitter softar bakom pulpeter. Lär ut den sanna läran, ära vårt namn. För en kungakronan värld utan rötter och en bärande stam. Okej, vad är en pulpet? Det är en skolbänk. Det är en skolbänk, exakt. Okej, fett. Det är som att de är liksom, de skolar folk. Ja, exakt. Ja, men ja. En 2,5 här också skulle jag säga faktiskt. Det här känns också som att det är något old school. Något äldre, eller hur? Vad landar vi i betyg, sa du? 2,5. 2,5, ja. 2,5. Vad fan kan det här vara? Det känns lite som... Jag vet inte. Det känns också lite ajo-aktigt på något sätt. Kan det vara Ken Ring? Han är en av de största producenterna idag faktiskt. Och det här är från en grupp som han hade med en kille som heter Max Pizzi eller Tom Pia. Okej. Producenten. Fan, heter han då? Matte Kalist, okej, fett. Men om vi ställer oss den frågan då, vad är kungakronan värd utan rötter och en bärande stam? Vad svarar du på den? Ingenting. Så det är ju fet så. Oof, Matte Kalist, stadsbild då? Nej. Ja, han gjorde det, men det här är från fjärde världens. Fjärde världen, okej. Fett, shout out Matte Kalist. För alltid heter låten. You're doomed. Vi kör nästa då. Jag nickar, kickar för de stående fansen. Sätter gigget i kaos, rockar fett som Marilyn Manson. Så vad är felet? Jag vet att det finns många i ledet. Som blir knäckta av att se äkta MCs uppe i spelet. Ja, men alltså, ja. Ja. En trea skulle jag säga det här, va? Det känns som att jag kan verkligen höra flowet på ett bra sätt. Jag rockar fett som Marilyn Manson, fet punchline. Vad fan kan det här vara? Jag nickar, kickar för de stående fansen. Du kanske kommer ihåg Damöba också. Damöba, det var tecknat. De gjorde en låt som heter Vi rockar fett, ja. Exakt. Men ODZ rockar ju fett. Rockar fett. Ska inte ni göra en rockar fett del 2? Jo, det är inte dum idé. Det är inte dum idé alls. Vi är inte chockade ifall det kommer ut en sån version. Damöba. Har ni Damöba? Nej. Nej. Jag har ingen aning om vem är det. Det är... vad har vi för betyg, så här ut? Trea. Trea, ja. Det är en kille från gruppen Sherlock, från Nature Bond, skånsk, dansk, Pee-wee. Okej. Fan vad fett. Ja, men en trea. Vi lär oss uppåt i alla fall. Fett.
Weeman. Okej, det räcker. Okej, vi kör nästa. Jag är en påsatt dåre av en avsatt påve som blev kravsatt då det uppdagats att de hade anat dådet. Jag har jagat fånet ända tills det var svala att det svala spåret blev vaga lågor och nu ska han få smaka brutala plågor. Damn. Jag gillar det. Jag gillar mycket ord. Mycket rim. Det här är en fyra. Det här var fett som fan. Fan kan jag, jag är en påsatt dåre av en avsatt påve som blir krasat och uppdagas att de har anat dådet. Jag har jagat fånet ända tills det svala spåret blev vaga lågor och nu ska jag få smaka de brutala plågor. Är det PSTQ eller? Det är det faktiskt inte. Men visst är det lite mer, eller medeltidskänsla då, lite storma slottet. Ja. Eller vad får det för? Jag vet inte. Jag kommer tillbaka till Spaker mycket tid. Jag vet inte varför. Du gillar Spaker? Spaker. Nej, du gillar honom. Jag älskar Spaker. Jag älskar Spaker. Fet som fan. Vem är det? Vad sa vi för betyg? En fyra. Det var fett. Det är stabilt alltså. Ja. Filip Winter heter han. Så det var... Så det är du nog väldigt glad att du trodde det var PSTQ, kan jag tänka. Ja, jävlar. Fan. Bra. Filip Winter, du gjorde hans dag här. Cold bars. Fredrik Winter. Fett. Nice, vi går vidare. Shumi Brova Händish. Rappen min oändlig. Ni andra bara copy-paste min skit som ni var Pepsi. Så sluta lek läskig. Finns inget test du är bäst i. Jag gjorde som jag sa, 6 nollor innan 30. Den där var fet. Det gillar jag. Det gillar jag som fan. Det där får också en stark fyra faktiskt. Det är liksom, det sägs någonting hela tiden. Det är inte bara ordbajs. Sånt uppskattar. Finns inget test du är bäst i. Jag gjorde som jag sa, 6 nollor innan 30. Är det Pepsi som är... Som är, vad heter det, en kopia? Eller kopierar folk Pepsi? Ni bara, en Pepsi med skit som ni bara... Är det? Det är inte han Mivas va? Nej. Kanske det. Vad sätter vi i betygen? Det är som en 630. En 4, det var fett som fan. Jag gillar det. Ja, men visst är det M-I-V-A-S? Mivas. Ja. Fet. Han är tung också. Vad är det för relation till Mivas? Jag har hört hans namn flyga förbi. De förknippar mycket med en kille i vår grupp. Han är fet. Det är feta låtar med många av våra vänner också. Shoutout Mivas. Dra, dra, dra. Vi går vidare. Jag har så mycket hash under mina naglar att det haglar. Tillräckligt för att rulla en raket som tar dig ända till Narnia. Fel i formalia när mina rökmål botar malaria. Legalisera cannabis och slipper vi dra till Christiania. Fet. Jag har så mycket hash under mina naglar att det haglar. Så här? Okej. Fett. Man behöver någon som gatuslang som interpreterar. Interpretrar. Han har varit ute och haglat hash på gatan alltså. Okej, fett. Tillräckligt rulla en raket som tar mig ända till Narnia. Fel i formalia när jag rökmål botar malaria. Legalisera cannabis, slipper vi dra till Christiania. Men en trea. Har ni botat några sjukdomar med ett festande? Vi har spridit en del i alla fall. Men vi botar mycket. En stabil trea på det då? En stabil trea. Ja, svårt att gissa vem det kan vara faktiskt. Kan det vara typ... Fan, jag vet inte. Jag är skitdålig på att gissa också. Danke Kong heter han. Danke Kong? Okej, fett Danke Kong. Nice. Det är smutsrap är det. Kom och bjud på lite hörsel i naglarna, Danke Kong. Oj. Gatuslang. Jag var på Gatuslang Bars. Jag är skitdålig på att gissa på saker. Och det var det. Tunga nere. Jag älskar det. Gatuslang.